Har du problem? En full psykopat ringer en söndagkväll. Han vet inte ens själv vad han pratar om. Så beskrev kvinnan i huset Kjell. Och Hasse Eriksson pratar också lite med familjen. Hallå? Hej, Hasse Eriksson här. Nyinflyttad i Hammar. Jag bor på Skyrstavägen här. Okej. Det är Jarko som jag pratar med. Ja. Jag gick på cykelbanan igår och jag såg allt skrot som du har på din tomt där, fallfärdiga bodarna där. Jag har gått och var lite förbannad över det idag. Jaha. Det förstör stadsbilden ganska mycket. Det ser allmänt tråkigt ut det du beter dig nu här nu. Vilka bodar? Har du inte fått en anvisning att röja upp det där skrotet av kommunen? Nej, vem är det som ringer? Då kommer du snart få det, ska jag tala om för dig. För jag har nämligen kunskaper om hur jag lägger in en anmälan mot dig i kommunens förvaltningsnämnd. Jaha. Så att det är bäst för dig om du tar och städar upp med dina barn där kanske ute på gården. Så att det börjar jag se har lite. Inga barn. Då får någon annan hjälpa dig. Och är det så att du är jättegammal, 70 år till exempel, då får du ta hjälp från någon annan så att de får hjälpa dig med det. Jag kan vara med vad dig också. Vad heter du, sa du? Vad heter du, sa du? Hasse Eriksson och jag är nyinflyttad. Precis här. Och vad fan ringer du hit och gnäller om något skit? Därför att du beter dig som en lumphandlare. Du beter dig som en oförskämd jävel som inte har någon respekt för någon annan än dig själv. Som tror att folk vill titta på ditt jävla skit när man går förbi din skrotupplag där, skrotnisse. Det är vad fan jag ringer dig om här nu. Och jag ber om ursäkt att jag är förbannad. Men jag har så... Va? Vad heter du, sa du igen? Hasse Eriksson heter jag. Är du full eller något? I all välmening. Man undrar om du går på droger eller någonting. När du har... Ja, när det ser ut som det gör på din gård. Var bodde du, sa du? Skyrstavägen. Skyrstavägen? Jag har precis flyttat in där. Det är Peter Pie S. Enga. Fattar du? Ja. Jag har precis flyttat in där och jag är förbannad för att du stökar ner. Vad har du för svar på det? Vad är det jag har stökat ner då? Vad är det du sitter och håller på och laddar? Du någon hagelbrakare nu eller någonting och vill gå ut och träffa mig? Nej, jag är inte sån. Det är du inte? Jag undrar bara, vad är det du har retat upp det på? Ja, jag har ju sagt flera gånger. Du har massa skräp, skrot. Du har skrot på din och en fallfärdiga bodar på din tomt. Menar du den stora som ska rivas så småningom? Den ska rivas ganska snarast, ja. Annars så anmäler jag dig. Jag ska anmäla dig. Gör det du. Varför är du så lat? Jag är lat. Du är lat. Och knarkad. Och full. Är jag full? Och feg också är du. Jag är feg också. Ja, du vågar ju inte visa. Nej, var är du då? Jag ska berätta, jag är precis nyinflyttad så jag vet inte om du är feg. Men när jag säger till dig att du kan komma över till mig, eller att jag kommer över till dig, då hör jag att du laddar din bössi. Jag har ingen box. Bra information. Jag har inte. Bra, då vet jag det. Ja. Då vet jag att det är bara att komma över och snacka lite med dig. För du är... Det är svårt. Det är inte bara till egendom. Inte bara komma. Jag kommer in till er. Och då ska vi prata lite. Fika. Jag har med mig ett helrör. Och så tar vi och snackar om det här. Det är vad jag tycker. Nej, jag vet inte. Nej, du. Du kommer inte hit nu, inte. Jo. Vi polisanmälan. Nej, du. Och ingen jävla helrör. Jag dricker inte. Det tror jag nog att du gör, när du låter som Smoke Rings Andersson.
Du har druckit lite. Jag dricker inte. Du dricker. Du dricker så att det finns inga annat i dina ådror än renat. Jag ska. Vem pratar du med? Och för att kunna vara ihop med den där kärringen i bakgrunden så måste man kanske vara full. Jaha. Nej, jag har ingen sprit tyvärr. Och låter som en pomper i possa med svamp på näsan. Är nuckan med svamp på näsan i bakgrunden där? Var det någon mer du vill eller? Ja, hon matchar väl din tomt då, den där sophögen som du har där inne, din fru. Ja. Vill du veta en sak? Ring aldrig mer hit. För... Vad tänker du? Varför då? Jag tänker inte göra någonting, men ring inte hit. Du har ingen anledning att ringa hit och tjata på mig. Ja, men du kan inte bara säga ring inte. Du måste hota mig, annars gör jag det. Jag kommer ringa dig jättemycket. Du hotar ju oss. Du hotar ju oss. Vad hotade jag med att jag ska anmäla dig, ja? Ja. Ja, jag sa att jag ska komma. Ja, jag vill komma och prata med er, kärringen. Nej, du får inte komma hit. Nej, jag vill inte prata med dig. Varför pratar du bakgrunden hela tiden då? Du vill ju ha din röst hörd, det hör jag. Ja, men vad fan, du ringde ju inte på min telefon. Så är det klart jag pratar i bakgrunden. Är du full eller? Anita 2.0, nu är du tyst. För jag pratar med din man nu. Jerk off. Jag känner ingen Anita. Vem Jaha. Är det? Nej, men du har ju privit precis som henne, så att jag trodde att hon var så här. Nu håll käften där. Så du håll käften. Ja, precis. Ja, det är så här. Jag hör lite röster ibland, men jag håller på att dricka precis som Jarko där. Ja, du är schizofren också. Nej, schizoid. Yrsta vägen. Kom hem till mig här nu. Jag vill nuppa med din fru. Och jag tror faktiskt att... Vi kan knuffa med varandra. Och vi behöver inte bråka. Vi ska make love, not peace. Vi kan knuffa i fallfärdiga boden. Och vi kan... Ja, jag kan knuffa mig själv i boden. Och sen kan du riva boden. Och sen så som Fågel Fenix, vet du, kommer jag tillbaka igen. Och så knuffar jag mig själv i röven efteråt. Heter han Kjell Eriksson? Ja, det är Kjell här. Ja. Hej. Ja, det är Kjell. Ja, det är Kjell. Tillsammans med Eva. Ja, Eva kan du ju, ska du ju inte ha någonting att göra med, utan det är bara mig du behöver prata med. Ingen annan. Du pratar inte med Eva angående hur jag beter mig mot dig, är du snäll? Det var ingen jävla skvallerbytta här nu, utan jag vill prata med dig. Jag heter Kjell. Det gör det så fan heller. Varför ringer du mig? Har du ringt till mig? Vem är som pratar nu? Kjell. Nej, Kjell. Jag har inte ringt till dig. Du ringde till mig. Du kommer inte slippa undan med böter. Jag kommer över. Du kommer inte hit. Varför har du valt ut mig? Jag har inte valt ut dig. Har du ringt till mig? Nej, jag har inte ringt till dig. Du ringde ju till mig. När du ringde i natt, då gick du över gränsen. Jag har inte ringt till dig en enda gång. Varför ringer du till folk anonymt och låtsas vara så mysig och tuff? Jag har aldrig ringt till dig. Jag vet inte ens vem du är. Nej, men då gillar jag väl dig då? Det var ju du som ringde till mig. Är du dum i huvudet? Jag får aldrig om att veta mig. Säg det du vill ha sagt nu, så ringer du aldrig min hus.
Jag har aldrig haft någon kvinna. Vad vill du ha sagt? Är du en kärring som inte går ut och pratar? Va? Har du problem? Ja, jag har problem. Du är med här. Yes. Du har hållit på och varit stor, anonym och duktig. Va? Nu ligger du riktigt risigt till. Ja, så. Du kommer inte slippa undan med böter. Vad ska jag få böter för? Alla ska få reda på vilken skitigt äckel du är. Är jag ett äckel också? Yes. Varför är jag ett äckel då? Vad har jag gjort då? Med polisen. Polisen? Har du dragit en lina? Nej. Du har aldrig haft någon kvinna. Nej. Vem är jag då? Du pratar just nu med polisen. Pratar jag med polisen? Du har ringt till 10-åringar klockan 11 på en fredagkväll. Ja. Kör. Jag har aldrig ringt från. Nej. Du har lurat mig. Vad fan har du tagit för något? Du verkar ju helt hög. Kom ut nu. Varför vågar du inte öppna dörren för? Ingen som lyssnar. Varför ska jag lyssna på dig för? Kom ut istället. Nej. Kom ut nu. Nej. Hallå? Ja, hallå. Varför ringer du mig? Jag har inte ringt dig. Det var du som ringde till mig. Har du problem? Ja, med dig har jag problem. Jag kan inte prata med dig. Full psykopat. Som du inte ens pratar med. Jävla. Du? Det låter som du? En när han var full. En full psykopat. Nu är det tuff igen, va? Jag har kommit fram till det. En full psykopat ringer en söndagkväll. Pratar massa skit. Han vet inte ens själv vad han pratar om. Yes. Han låter som en psykopat som är full. Det här är ett fängelseärende. Det är där psykopater ska vara. Yes. Sitt äckel. Okej. Okay. Tack för att du ringde. Okej. Eurocop.nu. Hallå. Och glöm inte tummen upp och prenumerera och trycka bell och allt vad ni kan göra här nu. Har du problem med polisen? Nej, vi följer allting by the book här vi. En gång till. Jag sa att vi följer allting by the book. Det är som är kul. Vi gör allting by the book. Det håller jag med om. Och glöm inte att skaffa lunacop.se om ni vill stötta det vi gjort. Annars så kan ni också bara trycka tummen upp och prenumerera och sprida klippen vidare. Det är helt gratis.